speciellt ljus här och det gör att det blir någon stillhet som gör att man funderar väldigt mycket på det som har varit. Och den stillheten gör att man kommer nära vikingatiden. Och det är också så att lämningarna efter Birka är tydliga, i alla fall för mig som arkeolog. Idag när man ser ut på Birka så ser man en ö fullt av betesmark och kor och får som betar. Och överallt så finns det då små stenhögar och terrasseringar av marken och man ser stadsvallen och man ser fullt av spår efter vikingatiden. Vart man än går faktiskt. Birka var ju i allra högsta grad en hamnstad. Vi sitter precis just nu, vi är precis ovanför strandlinjen under Birkatid så att säga, eller vikingatid. Och vi är intresserade, vi jobbar ju med hela hamnen, alla hamnarna på Björkö kan man säga, eller på Birka. Och man får nog tänka sig så här att det har funnits väldigt många hamnar. I stort sett hela ön har haft olika typer av hamnkonstruktioner. När Birka existerade så var ju det här en ganska livlig plats. Jag kan tänka mig att det fanns nog inte mycket träd. Alla träd var nedhuggna. Stan fanns på plats, fullt av hus. Stadsvallen med en palissad. Borganläggningen också med en stor vall och en palissad. Och sen då en livlig hamn. Fullt av bryggor som sträcker sig ut kanske 10 upp mot 20 meter ut. Och sen då den här märkliga pålanläggningen ut i vattnet. Den största hamnen har funnits precis utanför Svarta jorden där vi också dyker. I vattnet ungefär en 20-40 meter utanför dagens strandlinje så har det då legat en träanläggning. En pålar som är nedslagna och märkliga timmer med konstruktionsdetaljer som vi hittar ner på botten. Och de undersöker vi och vi försöker förstå hur den här pålanläggningen är byggd och när den är byggd och vad den används till. Jag har varit nere i hamnen och kikat här på de arkeologiska utgrävningarna. Det tycker jag var lite intressant för att man förstår lättare hur allt hängde ihop med handel och allting och så med hamnen som finns bakom. Så det var intressant att se utgrävningarna också. Jag tyckte det var roligt med dykarna och så. Jag har liksom inte sett det så mycket innan men det var roligt. Det var roligt att se att de kunde vara under vattnet så länge och så. Det var kul att se vad de hade för utrustning också. Det vi gör nu är att vi plockar upp några timmer som vi har markerat ut och mätt in sedan tidigare. Och de här är lösa timmer som ligger på botten och vi tror att de tillhör en konstruktion då som har varit här ute. Och då tar vi upp och dokumenterar de här, ritar dem, fotar och så tar vi dendrokronologiska prover, årsringsdatering för att få en datering på dem. Och sen lägger vi tillbaka dem på plats. Vi grävde efter saker som några hade plockat upp från botten. Hittade du någonting? Ja, bränt ben och lite sånt. Bränt ben alltså? Mm. Det låter lite läskigt nästan. Tycker inte jag. Jag tycker att Birka är en idealplats om man är intresserad av vikingatida sjöfart och hamnverksamhet. Det är ju en ö som är fullständigt smockad med vikingatid. Jag tror att det här är ett av de ställena som man som besökare eller lekman faktiskt kan se spåren efter vikingatiden. Det här är en plats som alla känner till och många har besökt och föräldrarna som är här ute med sina barn, de har ju varit här som barn också. Det finns vissa kvällar när vinden mojnar och det är alldeles stilla.
Och man hör ljud färdas över vattnet och från Borgberget så ser man Södertälje, Stockholm, man ser vägen in mot de inre delarna av Mälaren och framförallt norrut upp mot Uppsala. Och då känns det faktiskt som att det är precis som det var när de kom resande på sina skepp här.